Så, kära vänner, hjärtligt välkomna till Katolskt Forum. Och ikväll har vi glädjen att uppmärksamma utgivningen av en ny katolsk studiebibel. Ska vi se där om vi får, om vi har koll på tekniken också. Så, okej, tack. Det här är den första bibeln i Sverige med katolska kommentarer. Och det här är en alldeles unik utgåva, för det har aldrig tidigare kommit ut något liknande på svenska språket. Och så det är första gången i vår svensk-katolska historia som vi nu har fått en bibel. Där vi har då det gamla och nya testamentets alla texter med kommentarer utifrån vår katolska tro och tradition. Och det här omfattande projektet, det initierades av biskop Anders. Och det var 2015 som han gav en grupp i uppdrag att arbeta fram en sådan utgåva. Och biskopen har ju själv varit mycket engagerad i det här arbetet. Och ikväll har vi den stora glädjen att ha huvudpersonerna här som har arbetat med den här studiebibeln. Emanuel Sennerstrand. Nu ska vi se var... Där är det, förlåt, Emanuel. Emanuel fick biskopens uppdrag att skriva alla inledningstexter till de 73 olika bibelböckerna och kommentarerna längs med bibeltexten. Och Emanuel är teolog och bibellärare och har jobbat med bibeln och bibelundervisning i princip hela ditt vuxna liv. Och så läser jag någonstans att du har åtminstone gjort 15 resor till det heliga landet. Och Emanuel, han har varit sysselsatt då med det här arbetet sedan 2015. Eller 2016. Och ikväll så kommer han att tala om, berätta lite om arbetet, hur han har valt ut texterna och processen bakom utgåvan. Biskop Anders har utsett också fackgranskare då som har granskat de här texterna och som tillhör våra främsta teologer. Vi har med oss ikväll Gösta Hallonsten som är professor emeritus i systematisk teologi vid Lunds universitet och Newman-institutet. Och han har granskat allt material och texterna ur en teologisk synpunkt. Och han kommer ikväll att tala om vad är Guds ord. Sen kommer Tord Fornberg som sitter här. Och Tord är docent i Nya testamentets exegetik och huvudredaktör, och han har granskat allt material och texterna ur ett bibelvetenskapligt perspektiv och kommer ikväll att tala om hur man tolkar Bibeln. Sen kommer Anna Minara Chardi, teologidoktor och förlagschef på Veritas, som har givit ut den här vackra studiebibeln och som kommer säga några ord på slutet. Och jesuitpater Dominik Terstrip, kyrkoherde här i Sankt Eugenia, som kommer moderera samtalet. Vi kommer öppna upp för en samtalsstund och en frågestund på slutet. Ni är som sagt varmt välkomna, och nu skulle jag vilja lämna över ordet till dig, biskop Anders, för att beröra lite vad du hade för historisk tanke och motivation kring den här studiebibeln. Varsågod. Det är med stor tacksamhet som vi ser slutresultatet av en mycket lång väg och invecklad process. Vi kan säga att det hela började i prästrådet, där vi talade om behovet av evangelisation och fördjupad kunskap, eftersom vi hade det intrycket att många katoliker, nu säger jag det mycket tyst, inte läste Bibeln. Naturligtvis hör man bibelläsningarna i mässan, men vi märkte att det fanns en stor okunnighet, men också ett stort intresse som visade sig när det ordnades bibelkurser på olika håll i vårt stift. Och då kom också frågan upp, som några sa, då måste vi få en katolsk bibel, annars kommer folk inte att läsa det. För man har varit van att få i många länder en utgåva som då har getts ut av kyrkan och som har fått imprimatur.
Och då talade vi fram och tillbaka om det här. Det klarar vi nog inte av. Det är ett för stort arbete. Visserligen fanns det ju en jesuitpater i slutet av 1800-talet, Erik Benelius, som översatte hela Vulgatan. Men vi såg att nej, det här går inte. Och då kom tanken fram att vi skulle ge ut en bibel med kommentarer utifrån den katolska tro. Och att det skulle lugna de katolska läsarna om man hade kyrklig auktoritet bakom de här kommentarerna. Och då föll så småningom poletten ner att Emanuel Zennerstrand hade arbetat väldigt mycket just med att hjälpa människor att komma in i Bibelns värld och förklara den för människor som kanske inte alltid är så mycket bakgrund. Och du tog åt dig det här arbetet och det är vi väldigt tacksamma för. Och sen hittade vi då två kunniga teologer som skulle kunna vara till stöd och hjälp. Och när man ser det här anar man inte hur många timmar, hur mycket möda, hur mycket e-mail som har gått fram och tillbaka mellan er. Men jag tror att detta är ett väldigt viktigt instrument för evangelisation av katoliker. För att de i sin tur ska kunna vittna om sin tro utifrån ett mer bibliskt perspektiv. Så vi hoppas att det ska vara en mycket viktig byggsten i kyrkans arbete i Sverige. Inte minst för alla de som har kommit hit från andra länder. För vi hoppas att man också, om man har ett annat modersmål, vill ta till sig den här bibelutgåvan. Så att man kan tala om sin tro på svenska. Det är ju ett av vår kyrkas stora dilemman. Att många i Sverige kan alla de här bibliska och teologiska termerna på arabiska, polska, kroatiska och alla möjliga språk. Men har lite svårare att tala om tron på svenska. Så vi kan säga att både för den inre enheten i stiftet är det viktigt att vi har en bibelutgåva som alla kan ta till sig och fördjupa sin tro. Och också få ett instrument att tala om sin tro i det svenska samhället. Och vi har fått väldigt mycket uppbackning också utifrån. Bibelsällskapet har alltid sett att detta var något viktigt. Andra kyrkor har ibland med lite helig avund sett på det här. Så vi tror att också för många utanför den katolska kyrkan kan vara ett uttryck för att vi har samma grund i Bibeln. Och nästa generation katoliker är förhoppningsvis då lite mer bibelläsande och kanske rent av bibelsprängda. Det är i alla fall min förhoppning att vi ska få en bibelrenässans i vårt stift. Och att det också ska bidra till en ökad ekumenisk enhet kring Guds ord. Så med den fromma önskan vill jag lämna över ordet till Emanuel som har burit den stora bördan men också glädjen att få fram det här verket. Tack Emanuel. Tack. Tack för det, kära biskop Anders, och tack för det oerhört stora förtroendet jag har fått. Jag kommer aldrig glömma den dag, biskop Anders, när du ringde. Jag cyklade hem från jobbet på socialförvaltningen i Vetlanda och så frågade biskopen om jag ville göra det här. Och jag höll på att cykla omkull. Jag tänkte vara lite personlig och jag tänkte berätta lite grann om processen bakom det här. Nu är ju så att säga barnet kommet, nu är barnet fött. Men det kanske är av intresse för er och kära åhörare att höra lite grann hur arbetet har sett ut, hur det har gått till. För det har varit en lång process, det har ju funnits i mitt liv i alla fall i 7 år. Och jag kom på slutet här att det är ju samma
tidsrymd som det tog för Salomo att bygga sitt tempel i Jerusalem. Jag tror att det är ett vackert årtal. Det var nog för synen som ville ha det på det viset. Direktiven var rätt så korta och kärnfulla. Mitt uppdrag det var att skriva inledningstexter till samtliga 73 böcker samt noter och kommentarer. Katolskt förpackade, Bibel 2000 i katolsk förpackning var ju arbetsnamnet på det här projektet. Och i synnerhet då var det viktigt med kommentarer i anslutning till de klassiska ställena. Var är de klassiska ställena? Tänk om man missar något. Tänkte jag. Vad vill folket i stiftet? Jo, vi som lever i stiftet vill veta vad kyrkan säger om bibeltexten. Noterna ska skrivas med någon slags teologisk pastoral inriktning och egentligen inte en huvudsaklig exegetisk uppgift, utan det ska vara en teologisk pastoral inriktning och rikta sig till församlingsnivån. Där är direktiven ungefär så lät de. Hur gjorde jag då? Ja, jag bad om hjälp. Det måste man göra. Och varje arbetsdag, så det här började i mars 2016, började min anställning, då bad jag om andens ljus och den helige Josefs förböner i mitt arbetsrum som jag hade ovanpå en liten träindustri i Småland där jag bor. Min pappas företag. Jag har aldrig haft ett bättre arbetsrum. En våning ner så dundrade maskinerna hela dagarna och en våning upp satt jag och läste Bibeln och producerade kommentarer. Jag har aldrig mått bättre, tror jag, någonsin på jobbet. Sen satte jag mig med en bibel och läste igenom den bibelbok jag hade valt. Jag växlade mellan gamla och nya testamentet rätt så friskt för att man möter olika frågeställningar och olika problem. Och jag markerade med penna i hand ställen där jag trodde att katolska bibelläsare behöver hjälp framåt. Sedan gick jag till katolska kyrkans katekes och till citatindex där. För där finns alla bibelställen förtecknade som citeras i katekesen och som anspelas på i katekesen. Och då noterade jag dem i anslutning till de bibelställen jag hade markerat och byggde upp kommentaren med en stabil grund. Katekesparagraferna ska finnas där i botten och det är inte mycket trycksvärta, men de är en stor hjälp och det är en viktig markör. Sen kontrollerade jag och jämförde med andra studiebiblar, andra kommenterade biblar. Det finns en uppsjö av sådana med olika infallsvinklar. Och det där var viktigt att göra för att jag ville på något sätt liera mig med de som har varit i samma situation som jag. För det handlar ju om att det är ett väldigt speciellt form av skrivande. Det är inte mycket yta att breda ut sig på till att börja med. Vilka ställen har man valt att kommentera och vilka ställen har valts bort? Det var också ett sätt att metoden var också viktig för att jag ville försäkra mig om att inte missa något ställe. Sedan gick jag till bibelkommentarerna. Jag blandade ibland. Ibland skrev jag introduktionerna först. Ibland så gick jag direkt på kommentarerna. Det är rätt mycket bibelkommentarer som är oanvändbara. De är ibland för tekniska, för sterila. Jag hittade en väldigt, väldigt fin kommentarserie. Catholic Commentary on Sacred Scripture. Täcker hela Nya Testamentet. En oerhört fin kommentarserie. Och där fann jag det tonfall som jag ville ha. Det har varit en fråga om musikalitet det här. Att lyssna in ett tonfall som fungerar. Det var oerhört viktigt för mig att hitta det tonfallet. Och där fanns ett bra tonfall. Det var liksom användbar exegetik. Där man landar mycket i tillämpning och vittnesbörd. Exegeterna också fick vittna om hur de lever efter ordet. Fungerar kommentarerna för ändamålet? Det har varit hela tiden en levande frågeställning. Fungerar de för målgruppen? Jag har testat texter på församlingsfolk.
Vi hade under flera år en fungerande Rosenkransgrupp, en bönegrupp i Vetlanda, och efteråt så stack jag till folk papper. Kan du titta på de här texterna? Funkar de? Blir det här begripligt? Och naturligtvis har jag använt texter på mina elever på Sankta Elisabeths folkhögskola på Bibelskolans studium Biblicum, och det finns flera här, ser jag nu. Och jag blir så glad att se er. Fungerar det här? Det är ju viktigt att man satsar på en sån här stor utgåva, en sån här stor och viktig satsning, att den blir använd och att man inte lägger den ifrån sig. Att den får bruksspår, det är ett väldigt vackert ord. En bibel ska vara brukad och använd. En sliten bibel är som balsam för själen. Och då måste det fungera. Det måste finnas katolska markörer i de här kommentarerna. Jag tittade i rätt så många olika varianter av studiebiblar, och det var lite si och så med det där, tycker jag. Och det, jag såg snart att det måste finnas helhetsintrycket när man bläddrar i den. Behöver vara att det ska finnas exempel ifrån på något sätt hela paletten. Tidiga kyrkofäder, sena kyrkofäder, medeltida teologer, helgon. Anspelningar och citat från kyrkans böneskatt. Hänvisningar till liturgin och till och med till psalmboken Cecilia på några ställen. Det är rosenkransen, mysterierna där. En slags igenkänningsfaktor. Man ska kunna känna igen sig som katolsk läsare när man bläddrar här. Och vara trygg med att kommentarerna hjälper mig framåt i kyrkans riktning. Att de är rotade i kyrkans samlade erfarenhet. Jag har rådfrågat en mängd personer på resans gång. Väldigt många har varit involverade här i ett första skede. Människor som jag har mejlat, som har koll på saker där jag har kört fast. Tidigt fanns en referensgrupp bestående av 6 personer som fick texterna i en första runda. Sen kom Tord och Gösta in i bilden. Jag är så genuint lycklig över den här arbetsordningen vi har haft, att en folkbildare fick göra grundinsatsen och sen kommer 2 lärda, erfarna akademiker och snyggar till och kompletterar och städar upp efter honom. Det har varit en oerhört lärorik resa för mig personligen. Jag känner mig djupt välsignad. Nu har vi slutprodukten här, och jag tänker att den blev liksom profetisk i sin omfattning. För att den blev tung och stabil, och den tar plats. För vi har inte tagit plats på väldigt länge. Pater Benelius översättning, den kom 1895, och vi har inte varit ute på den här arenan sen sent 1800-tal. Men när vi väl klev ut på den här arenan, då gjorde vi det ordentligt. Och det är väl hög tid att vi tar plats nu, för vi har något att komma med. Så kära vänner, låt oss bli bibelsprängda tillsammans och bruka bibelordet för att så komma ännu närmare vår Herre Jesus. Jag har varit teologisk granskare, och för den här kvällen fick jag till uppgift att på 15 minuter, högst 15 minuter, besvara frågan: vad är Guds ord? Det är en lite nätt uppgift. Guds ord bär inte... Förlåt? Ja. Så. Ska hålla den så rakt fram. Ja, det var svårt. Guds ord bär inte bojor, står det i 1917 års översättning av andra Timoteusbrevet 2:9. Orden syftar förstås på att evangeliet blir förkunnat även om aposteln är fängslad. Men vi kan ju använda de orden bildligt.
Guds ord kan inte stängas in, varken i fängelset eller inom pärmarna i en tryckt bok. Och ändå är det så viktigt att, som Andra Vatikankonciliet säger, tillträdet till den heliga skrift står vidöppet för dem som tror på Kristus. Konciliet uppmanar oss troende att själva gå till texterna och lära känna skriften. När man då ställer frågan, vad är Guds ord? Så möts man därför av en paradox. Guds ord är nedskrivet, men det kan inte identifieras med texten. Guds ord talas, det förkunnas, men det kan inte helt identifieras med predikan och förkunnelse. Gud talar också i sina gärningar, men gärningarna måste uttydas och utläggas. Ytterst, det vet vi ju alla, så är Guds ord en person, Jesus Kristus, sonen. Där är Johannes prologens ord grundläggande. I begynnelsen var ordet och ordet var hos Gud och ordet var Gud. Jag vet inte om jag citerar 1917 eller 2000. När de tidiga kyrkofäderna reflekterade och talade om människan Jesus som Gud och Guds son, då använde de därför med förkärlek termen logos, ordet. Sonen Jesus Kristus är Guds ord. Det grekiska ordet logos betyder ju också förnuft, något som kyrkofäderna gjorde en poäng av. Påven Benedikt den 16 har i deras efterföljd insisterat på att skapelsen är logikos, förnuftig. Det vill säga att den är ordnad efter en grundtanke som går att utforska, upptäcka och lovprisa. Guds ord finns i själva skapelsen. Allt är skapat genom ordet logos. Vi bekänner ju i den nicenska trosbekännelsen Jesus Kristus, sonen, som den genom vilken allting är skapat. Så Guds ord är ett vitt begrepp. Ändå kallar vi själva skriften för Guds ord i singularis. När vi talar om Guds ord så har Bibeln en privilegierad ställning. Tänk bara på Guds ords söndag som vi nyligen firade. Är det inte Guds ords söndag varje söndag? Men skriften är inte exklusivt att förstå som Guds ord. Och särskilt får man inte identifiera Guds ord med bokstaven texten. Därför finns det inte ett entydigt svar på frågan vilken som är den säkra och rätta bibeltexten, grundtexten som man ska översätta korrekt ifrån. Det där fick jag fördjupa mig i när Tord Fornberg bad mig skriva en uppsats för antologin Skrift och tradition, katolska perspektiv, ett annat initiativ från biskopen. Kyrkan uppmanar översättarna att utgå från grundtexten, i den mån den nu säkert kan fastställas. Men inte exklusivt, även gamla översättningar, till exempel, eller framförallt ska jag säga, Septuaginta och Vulgata, har en roll att spela i översättningsarbetet. De förmedlar Guds ord. Och ändå, trots detta som kan låta som en relativering av grundtexten, så är det med vördnad vi läser och utlägger det skrivna ordet. Ja, även i översättning. I mässan så avslutar textläsarna, så lyder Herrens ord. Och de har läst Bibel 2000. Vi svarar, Gud, vi tackar dig. Men prästen, diakonen, säger, så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Evangeliet är ju också ett huvudord. Kristus, Guds ord, förkunnar för oss det heliga evangeliet. Ja, han är ju själva evangeliet. I det här sammanhanget så kan man komma in på frågan om skrift och tradition. Konciliet i Trient på 1500-talet säger så här. Evangeliet förkunnades först av vår Herre Kristus själv. Och han anförtrodde det åt apostlarna som sedan gav det vidare i både muntlig och skriftlig form. Ungefär detsamma säger Andra Vatikankonciliet om uppenbarelsen.
Skriften är, säger Andra Vatikankonciliet, nedtecknad under den heliga andes ledning. Och därför säger de, är skriften Guds tilltal? Är skriften Guds tilltal? Men den heliga traditionen å sin sida för detta Guds ord utan förvanskning vidare. Tradition kan ju betyda både något sakligt, innehållsligt och själva processen, traderandet, överförandet. Därför skriver Tord i sitt förord till studiebibeln, citat, Bibeln är den äldsta och viktigaste delen av kyrkans heliga tradition. Men varken Bibeln eller traditionen svävar för sig själv. De finns alltid i kyrkan. Man kan också säga att det är kyrkan som är tradition. Det vill säga traditionen som ett skeende, som en process. Det gäller samma sak om man använder begreppet uppenbarelse. En gammal princip säger att uppenbarelsen är avslutad med den sista apostelns död. Ja, alltså innehållsligt är den avslutad. Det kommer inget nytt. Gud är trofast. Han ändrar sig inte. Men begreppet uppenbarelse förutsätter alltid en mottagare. Och därför pågår uppenbarelsen hela tiden. När vi lyssnar till Guds ord, när vi tillägnar oss uppenbarelsen, till exempel genom att läsa den katolska studiebibeln under bön och meditation. Till sist två påpekanden. I Andra Vatikankonciliets konstitution om den heliga uppenbarelsen så står det så här. Läroämbetet, alltså påven och biskoparna, har uppgiften att rättmätigt tolka Guds ord. Det är alltså deras uppgift att rättmätigt tolka Guds ord. Men så lägger konciliet till. Detta läroämbete står dock inte över Guds ord utan tjänar det. Uttalandet är dock inget erkännande av sola scriptura-principen som en del evangeliska vänner tycks tro. Tvärtom, skriften kan bara läsas och rätt tolkas i traditionen, det vill säga i kyrkans gemenskap under biskoparnas ledning. Och bibeltexten är inte Guds ord i någon enkel bokstavlig mening. Guds ord transcenderar sina konkreta uttrycksformer. Det står över sina uttolkare. Sen är det då förhållandet mellan skrift och tradition. Före Andra Vatikankonciliet så hävdade ofta teologer, det fick man lära sig i läroböckerna, att skriften och traditionen liksom var två olika parallella källor till uppenbarelsen. Anledningen till att man argumenterade så var naturligtvis för att kunna försvara sådana katolska läror som inte direkt kan beläggas i Bibeln. Men Andra Vatikankonciliet tog avstånd från detta synsätt. Det är snarare så att uppenbarelsen, Guds ord eller evangeliet, det förmedlas till oss huvudsakligen i skriften och genom traditionen. I sig själv är dock Guds ord något större än både skrift och tradition, något som föregår och transcenderar dessa storheter. Och så har vi frågan om traditionen har några innehållsliga upplysningar som inte kan beläggas i skriften. Svaret på den frågan enligt Andra Vatikankonciliet är, det är en öppen fråga. Josef Ratzinger tog i en tidig skriftställning i den frågan. Man diskuterade ju till exempel barndopet. Kunde det beläggas i någon utombiblisk källa att barndopet hade förekommit redan i apostolisk tid? Eller frågan om den apostoliska grunden för dogmen om Maria upptagning till himlen. Men Ratzinger hävdade där, och jag tror aldrig att han har ändrat sitt ställningstagande på den punkten, att det finns ingen, man kan inte belägga någon utombiblisk källa som så att säga ger information om de här sakerna. Snarare är det så här, det är traditionens utläggning av skriften som är det avgörande. Samtidigt säger konciliet, och det är viktigt som en slutsats, att kyrkan får sin visshet, detta är ett citat,
kyrkan får sin visshet om allt i uppenbarelsen, inte enbart genom den heliga skrift. Båda skriften såväl som traditionen bör därför med samma hängivenhet och vördnad tas emot och hållas i ära. Så slutsatsen är katolsk studiebibel är både skrift och tradition. Men framförallt så förmedlar den Guds ord till oss. Tack för ordet. Man kan börja med att ställa sig frågan, vad slags litteratur är det vi hittar i Bibeln? Tar vi en vanlig svensk bibel, Bibel 2000, första upplagan som kom ut och hette Sveriges offentliga utredningar 2000:100. Den gavs alltså ut, inte av Svenska kyrkan, inte av någon annan kyrka eller något samfund här i landet, utan var officiellt sett en statlig utredning som har tillkommit efter direktiv av statsrådet Alva Myrdal. Det betyder att den förutsätter, ska vi säga, en modern, sekulärt synsätt på religiösa ting. Naturligtvis inte texten, den kunde man inte göra någonting åt. Men tittar man på noter och på tittar man på noterna och på uppslagsdelen i Bibel 2000, så är det fråga om historiska och språkliga upplysningar framför allt. Vad ett visst ord på grekiska eller hebreiska kan tänkas betyda, när en viss gubbe regerade, etc. Den sortens noter det är frågan om. Nu har vi den texten med noter och parallellhänvisningar och uppslagsdel i vår katolska studiebibel. Och det betyder att det katolska materialet i den här studiebibeln har en helt annan karaktär än så att säga förlagan statens offentliga utredningar har. Vi förutsätter, och det har framgått av vad som redan har sagts här, vi förutsätter ett katolskt synsätt, en katolsk tradition, att det är inom kyrkans ram som bibeln ska tolkas. Och för att frågan i stor utsträckning inte är, vad ville Matteus säga till sina läsare då? Utan vad vill Gud säga till oss nu? Det betyder att noterna i den här nya bibeln och de statliga noterna i Bibel 2000 har olika karaktär. Våra noter, det har jag redan framgått, tar upp hur har kyrkan, och med kyrkan menar vi då den katolska kyrkan, förstått bibeltexterna genom århundraden. Med hjälp av kyrkofäder, med hjälp av katolska kyrkans katekes, med hjälp av allehanda kyrkliga författare århundradena igenom. Eftersom förutsättningen är olika för de båda notapparaterna, den statliga och den katolska, så betyder det att noterna tar upp olika frågor. Det betyder också att de sällan kolliderar med varandra. Därför att de frågor vi tar upp intresserar inte de statliga notförfattarna, och vice versa. Så att det blir ett annat synsätt, men det är inte så att vi så att det går i clinch med varandra på något sätt. Det har vi medvetet strävat efter att undvika. Och jag har väl hittat enstaka ställen där vi tycker något annat än vad den statliga notapparaten säger. Men det får vi bjuda på. Vad som är gemensamt för det statliga och det kyrkliga synsättet är ju att den historiska bokstavliga betydelsen i bibelordet är det primära. Tittar vi på medeltida bibelutläggare så finns det ett system som kallas för kvadriga. Alltså varje bibeltext gavs fyra olika betydelser. Men det sades hela tiden att det är den historiska betydelsen som är utgångspunkten för det andra. Och att vi kan inte göra oss urarva vad bibeltexten från början historiskt ville säga. Och det gör att skillnaden trots allt mellan de båda notapparaterna, de båda liksom paketen med upplysningar till bibeltexten, drar inte så mycket i olika riktning som man kunde befara.
Sen har vi frågan med vilka texter hänvisar man till? I Bibel 2000 har vi ett stort antal referenser från Gamla testamentet i den notapparaten till Nya testamentet. Man förutsätter att Gamla testamentet pekar fram mot Nya och att Nya testamentet pekar tillbaka på det gamla och ser sig som uppfyllt i nutiden. Vi har sett den sortens referenser, testamenterna emellan. I den katolska studiebibeln så följs referenserna inte bara från Gamla testamentet till Nya, utan som ni redan har förstått, vidare genom traditionen till moderna författare som påven Franciscus. Det vill säga, vi tar med hela paketet efter Bibelns tillkomst som tolkningsinstrument, som en mall för hur vi ska förstå bibeltexten. Det är nämligen så enligt vår övertygelse att det finns ingen sola scriptura. Alla tolkar Bibeln i ljuset av den tradition som de står i, vare sig man är medveten om det eller inte medveten om det. En helt sekulär västerlänning tolkar Bibeln i ljuset av ett sekulärt, västerländskt, inomvärldsligt tänkande, som i princip var Bibelkommissionens tänkande med de direktiv som man hade getts från statsmakterna. Mot detta står naturligtvis synsättet att det är inom kyrkan Bibeln ska tolkas och att sola scriptura inte existerar, eftersom alla, vi katoliker, men lika mycket, vill jag påstå, lutheraner och andra protestanter, de står i sin tradition utifrån vilken de tolkar bibelordet. Betyder detta att Bibel 2000 egentligen är, ska vi säga, historiskt ideologiskt neutral med sitt västerländska sekulära synsätt? Nej, jag påstår att svaret är nej. Vi har nämligen inga hänvisningar i bibeltextens noter från Gamla testamentet till den judiska traditionen. Till Mishna, till Talmud. Det skulle man tänka sig att man kan ha, lika väl som man kan ha det fram till Nya testamentet. Och där visade att Bibel 2000s noter är inte så neutrala som man kan räkna med. Utan det är en protestantisk notapparat från Gamla testamentet till Nya. Det är en sekulär notapparat. Men det är ändå en notapparat som förutsätter ett kristet synsätt. I och med att vi inte har något material alls som pekar från Gamla testamentet till den andra religionen som också har Gamla testamentet i sin kanon. Nämligen judendomen. Den är alltså inte ideologiskt neutral. Ja, vad menar vi med Bibeln? Menar vi med Bibeln det äldsta åtkomliga skiktet av bibeltexten som vi kan få tag i? Äldsta hebreiska manuskript till Gamla testamentet. Eller menar vi med Bibeln en tolkad bibel, till exempel så den är i Vulgata, den normerande katolska bibeltexten. Och här resonerar vi också olika. Bibelkommissionen strävade, och det allra tydligaste i Gamla testamentet, mycket, mycket medvetet efter att försöka kartlägga den allra äldsta hypotetiskt åtkomliga textvarianten. Och vi har ett stort antal noter i Gamla testamentet i den statliga notapparaten som konstaterar att texten, den hebreiska texten, är defekt och vi har rekonstruerat texten så att nu lyder den si och så istället. Och det är inte för att vara vantroende mot bibeltexten, utan det är helt enkelt en strävan att försöka till varje pris greppa äldsta åtkomliga eller hypotetiskt åtkomliga variant. För oss är det snarare så att bibeltexten, det är den text som så att säga, kyrkan har läst. Alltså i vårt sätt, i vår situation, väldigt ofta Vulgata-texten istället. Jag ska komma med ett exempel där den visar sig vara en tolkad bibel på det sätt att den speglar vår tro. Jag ska ge några exempel på noter, bara för att visa vad slags noter är det ni hittar i den katolska studiebibeln och som alltså inte har någon motsvarighet i Bibel 2000. Ta ett par exempel i första Mosebok. Jag slog upp mer eller mindre på Mofo. Vers kapitel 1, vers 1 och 2. Det är alltså precis själva formuleringen om hur Gud skapar världen.
så påpekar den katolska notapparaten att Gud är evig. Det är en förutsättning för allt sammans. Det påtalas här att Gud skapade världen ex nihilo, ur intet. Det är inte nödvändigt att hebreiskan betyder det. Den kan faktiskt betyda att när Gud organiserade världen så blåste kaosvindarna över havet. Men kyrkan har alltid förstått det som att det inte så det ska förstås. Det ska förstås som att Guds ande är närvarande när Gud skapar världen ur intet. Och det påpekar vår notapparat. Och det påpekas också, och det ska jag i sanningens namn säga så att det säger, antyder den andra notapparaten också, att det här ordet som heter Guds vind nu kan faktiskt översättas med Guds ande. Där går notapparaterna ihop, att båda är möjliga. När det gäller kapitel 4, vers 4 talas om Abel, och där påpekar vår notapparat att Abels offer och det faktum att Abel sen blev mördad pekar framåt mot Jesu offerdöd, och att kyrkan redan här i första Mosebokens fjärde kapitel ser alltså en, jag vet inte om man ska säga profetia, men en föraning om det som komma ska på Golgata. Och vår notapparat påpekar också att det citeras i första eukaristiska bönen. Och sådana upplysningar har vi alltså inte i den officiella bibelutgåvan. När det gäller kapitel 18 i första Moseboken, det är den kända storyn när Abraham och Sara får besök av tre män. Och Abraham så att säga, låter sin tjänare laga mat åt dem. Hebreiskan skiftar där mellan singularis och pluralis på ett underligt sätt. Ibland sägs det vara tre män och plötsligt är det bara en. Och där har kyrkan sett ett förebud på treenigheten. Gud som är en, men samtidigt är tre. Det där påpekar vår notapparat att här har vi en antydan om treenigheten. Och det sägs inte pip om det i den officiella apparaten. Eller första Mosebok 22 om det tilltänkta offret av Isak. Där vår notapparat har ett antal paralleller till Nya testamentet och till kyrkofäder som här ser Isak som en förebild för Kristus och hans Golgotha-offer. Allra tydligast märks den här skillnaden, tror jag, i timmarnas liturgi. Och även i Cecilia, vår psalmbok, i det avsnittet där saltarsalmerna förekommer. Jämför man dem noga mellan Bibel 2000 och de båda katolska texterna i Cecilia och timmarnas liturgi så är det ett stort antal avvikelser. Och det beror på att saltaren av kyrkan traditionellt har läst kristologiskt, alltså i ljuset av Kristushändelsen. Och det gör att där använder vi i stor utsträckning en bearbetad version av 1917 års bibel istället för Bibel 2000. Och det är av det skälet att den är lättare att läsas i, ska säga, enlighet med katolsk förståelse av saltarsalmerna. Till sist bara peka på ett par ställen i Nya testamentet där vi har noter som direkt är relevanta för en katolsk förståelse av bibeltexten, men där då bibelkommissionens noter lämnar oss i sticket. Matteus 1:25 där det sägs att Josef rörde inte Maria för hon hade fött Jesusbarnet. Och det där låter ju som att han rörde Maria sedan hon hade fött Jesusbarnet. Det är det enklaste sättet att tolka den svenska formuleringen. Det är inte en nödvändig sätt att tolka den grekiska formuleringen. Och det påpekar vår notapparat där att det implicerar inte att Maria sen fick ytterligare barn sedan Jesus hade fötts. Och att det här finns alltså är ingenting som motsäger en katolsk semper virgo förståelse att Maria förblev jungfru hela sitt liv. Och slutligen i Lukas 22. Nu har vi lagt in en not och den tror jag inte förekom i den här preliminära upplagan som kom för två år sedan om den eukaristiska måltiden. Där det sägs i texten, nej, i Bibel 2000, gör detta till minne av mig. Vilket ju direkt ger uttryck åt en reformärt syn på vad nattvardsmåltiden, eukaristin, är för slags måltid. En minnesmåltid till minne av Jesus. Där vår notapparat påpekar att bakom det grekiska ordet anamnesis, som mycket väl kan betyda till minne av mig, ligger ett hebreiskt uttryck, zikaron, som betyder att närvaro göra.
när prästen firar den eukaristiska måltiden på altaret så görs Jesu offer närvarande i församlingens mitt. Och det påpekar vår notapparat. Så jag vill säga, bara sammanfattar jag, hur tolkar man Bibeln? Ja, den katolska studiebibeln vill ge exempel och så konsekvent som möjligt på ett katolskt sätt att förstå bibelordet. Och jag hoppas att det ska hjälpa oss alla djupare in i de gudomliga hemligheterna. Ja, när man har så här roligt som vi har haft så vill man nästan inte att det ska ta slut. Det var många år. Jag fick detta på mitt bord när jag började som förlagschef på Veritas för 6 år sedan var det igår. Och jag fick bekanta mig med biskopen Emanuel Tord. Jag hade träffats tror jag någon gång. Och sen min gamla lärare Gösta. Och jag ska säga så här, att det är inte alla projekt, bokprojekt som är så konfliktfria som det här projektet har varit. Jag tror att alla har vetat vilken uppgift var och en har. Emanuel har gjort kommentarer på biskopens uppdrag. Tord har granskat och sen har Emanuel bearbetat, skickat till Gösta och så vidare. Vi har gjort, alltså alla har haft sina uppgifter. Vi har haft regelbundna träffar. Jag tror det alltid har varit i början av mars och början av september under de här åren. Alltid med biskop Anders närvarande. Vi har också känt efterhand att vi kunde nog inte vänta till hela Bibeln blev klar. Utan 2018 så gav vi ut en liten prov på hur det skulle kunna se ut. Om det fungerade med noterna i marginalen och så vidare. Och då kom Markus evangeliet och Filipperbrevet och vi fick också reaktioner på det som vi kunde ta med oss när vi 2019 också bestämde oss för att ge ut bara Nya testamentet som i en pocketutgåva får man säga. Och det här var också en övning för vår grafiska formgivare Håkan som finns här. Som du kan ställa dig upp. Ja. Men vi har klarat oss igenom att vi bor på olika platser. Vi har träffats på plats när det har gått. Under pandemin har vi hållit fast vid våra träffar. Och som sagt, det har inte vad jag vet i alla fall uppstått några konflikter. Och jag har gjort minst av alla, kan jag konstatera. Jag har bara klappat lite och puffat lite. Och jag tror nog att jag skrämde kanske just då Tord lite förra hösten. Vi hade just precis gett ut timmarnas liturgi och jag var liksom i gasen. Och vi hade haft jättebra samarbete med tryckeriet i Finland. Och så nu kör vi. Advent nästa år kommer hela Bibeln. Och jag såg att Gösta suckar nu. Han suckade då. Och Tord skakade lite på huvudet. Men det var ju färdigt för det. Vi hade allt material från Emanuel. Och vi gjorde en plan. Men som sagt, utan goda arbetare i vingården så blir det inte en sån här fin bok. Så tack till alla er som har jobbat. Tack Håkan som har jobbat med de statliga noterna. Alltså det var väldigt fint uttryck, det var roligt. Tack också till Linnea som sitter här som ser allt som ingen annan ser. Och det är väldigt bra att ha externa personer som ser saker. För sitter man med de här texterna oss emellan eller er emellan så ser man inte de här sakerna till slut. Ja, det är inte någon annans fel om det är någon fel. Men hon är en fantastisk bra, vilka principer ska ni ha för det och så vidare. Och här har det nog blivit fel. Hon ser det. En applåd för Linnea också. Ja, tack så mycket för mig. Och jag rekommenderar att köpa den här lilla boken. Ja, vi tänkte fortsätta lite grann och fördjupa frågeställningarna. Vi har lite tid kvar. Och innan vi gör det vill jag bara säga att jag är imponerad förstås. Men
det haptiska, alltså hur en bibel känns i händerna, får man inte underskatta. Och jag tror den här utgåvan blir mycket lyckad eftersom det är någonting man gärna har i händerna helt enkelt. Man tar gärna i den här bibeln och det är ju avgörande. 2,3 kilo. Mm, jättebra. Som Emanuel sa, den här tyngd den här bibeln ska ju ha också. Men jag ber er som har talat, alltså de fyra talarna ber jag komma fram. Så jag har lite frågor som jag hoppas ni kan svara på. Alltså biskop Anders, Emanuel, Tord och Gösta. Om ni kommer fram, ni kan göra oss om med mikrofonen där. Och ställ gärna bakom borden. Tord, kan du rycka in lite? Ja, en kanske naturlig fråga om vi nu anknyter till det som hände i slutet av 1800-talet. Har redan nämnts och citerats Benelius som översatte då det nya testamentet till svenska från vulgata texten, om man nu minns saken rätt. Så kan man ju undra, men varför har ni inte tagit fram en katolsk översättning? Det kanske biskop Anders eller de här specialisterna kan svara på. Den frågan jag ofta hört. Nu sysslar man med massor med kommentarer, avsätter massor med arbetstid och kompetenta personer. Men varför inte då en katolsk översättning? Vem av er vill svara på den frågan? Det skulle kräva väldigt mycket mer av resurser. Jag tror först man ska komma ihåg att Bibeln 2000, svenskan är alldeles utmärkt i den. Det är på många sätt en mycket bra översättning. Och jag tror det skulle vara väldigt svårt att säga hur många verser kan jag översätta exakt på samma sätt som där utan att drabbas av copyright-problem. Jag räknade faktiskt efter på ett alternativ om man skulle översätta de texter som är som gudstjänsttexter på våra söndagar och helgdagar. Hur mycket skulle det bli? Även det skulle bli väldigt mycket och det skulle bli väldigt punktvis också. Så det skulle få ett begränsat värde. Enkla frågan är, svaret är alltså att det skulle kräva mer resurser än vi har. Alltså vi är för små och resurserna är för begränsade för att ta fram en katolsk översättning, om jag får sammanfatta svaret så här. Sen en fråga till Emanuel. Du har redan antytt lite grann hur det gick till med arbetet. Sen jag tänker, alltså, det finns vissa sidor där det finns inte någon kommentar alls. Sen bläddrar man, sen kommer det ganska många kommentarer. Kan du kanske än en gång lite tydligare tala om dina kriterier? Alltså, varför tog du upp vissa bibelställen, andra däremot blev okommenterade? Man kan väl säga att det ger en signal. När det är tätt med kommentarer så är det ofta där kyrkan har mycket att säga. Bibeln är ju ingen jämn bok. Det är en rätt ojämn bok. Det är många genrer. Det är olika nivåer av språkkunskap. Den använda historiken ser väldigt ojämn ut, till exempel. Och det är insikter som jag har fått under det här arbetet, att det finns ju bortglömda bibelböcker. Det finns ju bibelböcker det tog århundraden innan någon skrev en kommentar till. Det finns bibelböcker som har hamnat helt i periferin i fornkyrkan. Så det är rätt ojämnt egentligen. Det är klart att det här uppdraget, det har ju egentligen inget slut. Man måste dra streck någonstans. För det bara fortsätter. Jag fortsätter och skriver in nya kommentarer här i marginalen. Det finns marginal kvar. För om man tycker att man vill skriva in något begåvat så kan man göra det i sitt eget exemplar. Men hade uppdraget varit vidare, alltså ett ännu mer exegetiskt inriktat uppdrag, då hade de blivit ännu fler. Så det går att skriva fler. Det gör det. Men 3113 räckte. Där drog vi streck. Men kanske vill haka på än en gång, så att säga. Vad är kriterierna, så att säga? Om du tittar på bibeltexten, vad fick dig att skriva en kommentar? I första hand där ställena fanns med i katolska kyrkans katekes. Jag började i den änden. Och där får man också ju på köpet i katekesens notapparat, så får man ju också konciliedokument, påvliga uttalanden. Och så det var en stor hjälp för att se vad som skulle kommenteras. Det var den första ingången.
Sen har jag tagit dem när de har ramlat över mig. Där katolska kommentarer, där de har hänvisat till kyrkofärande, då har jag tagit det. Jag har sett vad andra har gjort och jag har sett det patristiska materialet är så enormt stort. Så vem har överblick över det? Men det, så har jag gått tillväga. Men framförallt katekesen har varit otroligt användbar som arbetsmetod. Sen kanske med tanke på det som du sa just om Guds ord. Du hade ju bara 15 minuter, inte så jättemycket, vilket jag förstår. Men du nämnde Guds ord är större än det skrivna ordet. Det var en viktig punkt som du framförde. Men hur skiljer man vad som är Guds ord och ej? Alltså, om vi tänker på våra bibelläsare, det kanske berör framför allt Gamla testamentet, sådana jobbiga ställen där det uppmuntras att döda eller stena personer som har gjort det ena och det andra. Vilka kriterier har vi som kristna? Är det Guds ord eller hur ska vi uppfatta det? Alltså, det berör lite tolkningsfrågor, men också den stora övergripande frågan om vad Guds ord är. Ska jag svara? Så länge du vill. Nej, jag ska hör så. Jag ska inte tala länge. Jag kunde börja med att säga att jag tror att här finns är det kanske en fördel som när Tord framhåller att vi har den statliga bibelöversättningen. För då är det nog ingen som luras till att tro att det som den säger, vad är det i bokstavlig mening Guds ord, utan man redan det att det faktiskt är en förvisso bra översättning ur idiomatisk språklig synpunkt, men att den också är gjord utifrån andra premisser, alltså vetenskapliga premisser som vi bejakar men ändå vill sätta in i ett större sammanhang. Det hjälper en till en ska vi säga, slags distans till att komma förbi, att inte falla för den fundamentalistiska frestelsen. Och jag vill inte använda fundamentalism som ett skällsord, utan jag menar men det är bara helt enkelt att man tror att det är själva texten, själva orden som är det avgörande. All texttolknings erfarenhet och teori visar ju att det inte är så, utan att det är uttolkningen, det ligger väldigt mycket i uttolkningen. Men sen, så att jag tror ju att egentligen jag kämpar själv med det, så den här paradoxen att å ena sidan så jag har en stor vördnad för det som står där. Bokstavligen har jag vördnad för det som står där. Prästen kysser evangelieboken efter läsning av evangeliet. Varför gör prästen det? Är det Bibel 2000 han kysser eller vad är det? Vördnad så att säga. Man kan ställa sig den frågan. Men så att detta handlar inte om att relativera det som står där. Och det är egentligen en väldigt viktig fråga att reflektera över. Hur vi kan vara bibeltrogna utan att hamna i den fundamentalistiska fällan liksom. Men ytterst sist så är det ju så att det är kyrkans tro som är vägledande. Och då får man lita på kyrkan och traditionen. Och jag vill framhålla här att jag har bara varit teologisk granskare, men det är biskop Anders som innehar läroämbetet. Det var ett bra klargörande, det var viktigt. Nej, men skämt åsido så är det helt enkelt. Och det vill jag också ha sagt med att ta upp detta med läroarbetet. Det handlar om att tolka, att förstå och läsa Bibeln i skriften i kyrkans gemenskap. Och då är det då så att jag har svårt med ett ställe. Och kanske inte heller har så lätt för att acceptera vad kyrkan säger om det här stället, så får man ju kanske lyfta på hatten och gå vidare tills och lita på kyrkan ytterst. En fråga tror jag till, den är en todfråga som jag har nu. Det finns ett italienskt talesätt, traduttore traditore, alltså översättaren är förrädaren.
ligger så nära varandra, alltså de båda orden. Du har sysslat mycket med översättningar och, på grund av din profession. Hjälp oss lite grann att förstå vad en översättare måste kunna prestera, så att säga, för att vara trogen grundtexten som du nämnde, men överföra texten till ett språk som man tänker på bakgrunden och möjligheter kan skilja sig avsevärt från grundtexten som hebreiskan eller grekiskan och sen svenskan. Ja. Ska man göra en bra översättning av en antik text, den bibliska eller inte, så måste man för det första kunna grundspråket, grekiska eller hebreiska, helst båda dera. Så måste man kunna svenska så pass bra att man kan få till den innan någon svensk språkgranskare sätter sig på det. Sen måste man nästan kunna facket, vad det handlar om. Och det där påminnes jag drastiskt om för så där 5 år sedan när jag översatte en grekisk kyrkofader som kallas för Dionysios Areopagita och gav ut honom. Och det var mycket komplicerad grekisk text med grekisk filosofi. Och då blir osäkerheten naturligtvis i en översättning betydligt större. För jag reagerar inte lika snabbt som om det är en enkel grekisk text som man bara kan läsa rakt av. Utan jag tror att det kräver språkkunskaper på bägge sidor. Målspråk, grundspråk. Det kräver att man är inläst på det som texten handlar om. Ja, egentligen är det det som krävs och en vilja att göra texten rättvisa. Ju osäkrare man är på språket eller ju mindre man vet om själva textens innehåll, desto större är risken att mina privata åsikter slinker in i en översättning. Och det måste man ju undvika. Så att det är svårt att ge ett enklare svar än så. Det kan ju hända om man översätter en text där man tänker ah, det är inte så bra skrivet, alltså jag ska fixa till lite grann den här texten och göra den lite bättre. Och jag tror det har kanske några översättare kanske fallit för också någon gång i historien. Vi ska vara Anders. Du predikar ju kanske dagligen och ibland ofta och ibland fler gånger om dagen när du är i olika församlingar och befinner dig i olika sammanhang. Och i samband med det undrar jag och kanske också publiken, hur läser du bibeltexten inför dina predikningar? Alltså hur förbereder du dig när du skriver en predikan utifrån en bibeltext? Du är, så som jag hör dig, ofta väldigt bibelnära, nära texten. Men hur läser du texten? Hur kommer du fram till det som du förkunnar? Det är faktiskt lite olika. Om man vet när man ska predika i god tid, då läser jag texten i början av veckan och tänker nu ska jag begrunda den här och leva med den, så att säga. Samtidigt läser jag faktiskt tidningen, för Guds ord ska ju tala till oss här och nu. Sen är det ibland så att man får väldigt kort varsel. Då får man improvisera lite. Och det är väl så att har man skrivit en predikan och kommer till ett ställe och känner atmosfären, men det här passar ju inte här, då får man göra en omsvängning. Till exempel idag hade jag med mig en skriven predikan. Men när jag såg alla dessa ordenssystrar sitta där och sa, nej, det går inte. Alltså mycket beror också på vilka som är där. Och det gör att hur väl man än har förberett sig och försökt tränga in i Bibeln, så är det ju mottagarna man talar till som man då ska förmedla ett bibliskt budskap till. Och det kan bero på yttre omständigheter, det kan bero på vilka som är där, att man på något sätt måste ta fram någonting annat. Och bibeltexten är ju egentligen en outtömlig gruva. Att man kan ibland också i ögonblicket ändra. Det är som när man får en boll. Man måste fånga upp den. Och så därför är det väldigt svårt att ge en någorlunda logisk förklaring med det här med predikoförberedelse. Utan Det ideala är att man i lugn och ro hinner läsa texten, sen
ofta ta ut några grundpunkter under veckans lopp. Sen skriva ner den. Och sen ändra lite när man väl har kommit fram och ska tala till de människor man möter. Det låter lite virrigt, och det är lite virrigt, men man litar ju ändå på att den helige ande. Då brukar man säga, ibland kommer folk och säger att tack för predikan, för du sa det. Och så har man inte alls sagt det. Alltså, ibland missförstår man på ett bra sätt, skulle jag vilja säga. Så att, men vad jag tror, man måste alltså räkna med den helige andes hjälp, och man måste räkna med de man talar till. Och då försvinner man lite själv i bakgrunden. Och ibland vet man kanske inte riktigt vad man säger. Jag vet inte. Men det är i alla fall något väldigt spännande att tränga in i Bibeln. Och varje gång man predikar över samma text, så är det någonting nytt som kommer fram. Och det är ju det fantastiska, att det är en outtömlig gruva. Så Tolle Ledje. Jag vill en gång till komma tillbaka till översättningsfrågor av Bibeln 2000. Det är ju, som ni ser, den har en bra litterär kvalitet, texten håller. Ändå finns kritikpunkter som om igen framförs. Och det är vår liturgiska text, så att säga, har ju där, alltså genom användningen, en speciell dignitet. Och ni nämnde ju lite exempel på det skavar i vissa bibeltexter för oss katoliker. Alltså, du har nämnt början av första Moseboken. En Guds vind svepte över vattnet, eller Guds ande svävade över vattnet. Det är lite olika. Eller om vi tänker på ängeln Gabriel som kom till Maria, till en jungfru eller en ung flicka eller en ung kvinna. Alltså, det finns också lite, och sen inte minst lite något av min käpphäst, Johannes prolog, där man översätta ordet blev människa istället för kött, och man tar bort lite taggen där, fast kanske båda översättningarna är möjliga rent språkligt sett. Men jag har ändå en fråga, alltså det finns ju, det var tre exempel, det finns säkert fler. Lämpar sig, eller hur lämpar sig denna översättning som liturgisk text? Den får en helt annan dignitet än vilken annan översättning som helst. Vem kan svara på den frågan? Eller finns det något frågetecken eller så? Eller är det så? Nej, det är bra. Så vi läser då till en ung kvinna i Nasaret, inte jungfru och så. Och vi ser inte kommentaren när vi hör texten. En lite minerad fråga, jag vet, alltså det här framför Bibel 200. Men det handlar inte om att tala illa om den, men kanske bara problematisera vissa saker. Och framförallt i det liturgiska sammanhanget. Jag kan bara fråga en sak. Nämligen, mitt intryck är att när Bibel 2000 hade kommit och vårt stift accepterade den som bibeltext i liturgin, så fanns det en hel diskussion kring de här frågorna. Men jag har inte sett så mycket om den diskussionen på senare tid. Jag vill bara nämna det och undra om jag har rätt intryck, om det kanske är så att det har satt sig och kan vi säga, vi har vant oss vid att det finns en viss diskrepans mellan denna bibelöversättning, som ändå är språkligt sett är väldigt bra, väldigt behaglig att lyssna till, och sedan kanske medvetandet om att den kräver uttolkning. Nu får jag kanske bekänna här, alltså jag irriterar mig på till exempel Johannes 1, alltså prologen, och jag läser inte Bibel 2000. Jag säger inte ordet fanns, utan var hos Gud. Ordet var Gud, det är något annat ändå. Och så ordet blev kött. Och det är kanske en avvikelse från den liturgiska texten, vi ska annars få hålla i öronen då. Men det skavar fortfarande. Men vi kan lämna frågan därhen. Kanske innan vi avrundar, en sista fråga
till Emanuel som har varit bibellärare länge. När jag träffar människor som säger nu ska jag satsa riktigt och jag vill satsa på tron, lära känna tron bättre och nu ska jag läsa Bibeln från pärm till pärm. Vad skulle du rekommendera någon som kommer med en sådan idé? Så att säga, ska jag läsa hela Bibeln eller hur ska jag läsa och hur kan jag börja närma mig det här biblioteket mellan två pärmar? Jag skulle ju avråda från att läsa Bibeln från pärm till pärm. Det har jag aldrig lyckats med. De flesta stupar ju i tredje Mosebok. Jag kom till Jesaja när jag försökte det där en gång. Så jag rekommenderar alltid Markus evangeliet som en nybörjarbok. Det är kortfattat, det är rapt tempo. Det är tempo i det evangeliet. Den brukar jag säga till någon som är nyfiken. Läs Markus. Och sen? Tredje Mosebok. Berättelserna i Gamla testamentet är bra att börja med. Ja, första, andra Mosebok går rätt så. Det är förvånansvärt många som tycker att vad lättläst det här var. Det är inte dumt att börja där. När kommer då Uppenbarelseboken i bilden? Det får man ta några år senare kanske. Okej, okay, du måste säga en sak efter mig. Okej, okay. Då så. Och sen lämnar vi ordet tillbaka till Claudia som avrundar för ikväll. Jag får tacka för mig nu. Tack för att ni ställde upp för att svara till frågorna. Sitt kvar här eftersom snart är det slut för allihopa. Ja, jag ville bara säga att det är jättefint att vi har fått studiebibeln. Men jag vill också rikta ett tack till alla som har beställt och köpt studiebibeln. Och framförallt så vill jag rikta ett tack till Peter och Rickard från Katolsk bokhandel som har packat studiebiblar ungefär 1300 mitt i julen. Stor applåd! Så nu vill jag tacka er så hemskt mycket för den här presentationen av katolsk studiebibel. Och vi hoppas nu att den här utgåvan ska förmedla bibelglädje och att vi ska få upp bibelbruket här bland gemene man. Så att ikväll ett fint tillfälle att skaffa sig den här bibeln. Och jag vill tacka alla som har varit med oss här ikväll och alla ni som har tittat där hemma. Och jag vill också passa på och säga för er som inte har fått vårt vårprogram att det finns här ute. Och det är några saker som har lagts till. Bland annat så kommer vi ha i slutet på februari en kväll här om Benedikt den 16:e, teologen på påvestolen. Och det är Gösta Hallonsten som har haft vänligheten att komma hit en kväll och tala om det här, om påve Benedikt. Så missa inte det. Stort tack till allihopa och en stor applåd tycker jag vi ska ge er. Men vi hade väldigt roligt och det blev inte ovänligt.